Här ligger katten och jag myser. Jag vill förtydliga angående filmen jag gjorde tidigare då, på Fortson Höglund som min mamma sytt. Jag kom på efteråt, jag tror inte att det är den som min farfar köpte 1949, utan det är en från 1950. De är ju snar lika. Jag är inte riktigt säker på det, men jag för mig att det är den som är från 1950 som är på bilden. Det finns en 49, 50 och en 51. Och jag för mig att det är den från 1950. Men jag är inte riktigt säker på det, men jag tror det. Fortson har gjort Höglund 1950 i sådana fall. Den sydde min mamma.